Och låt mig också påminna om att vi är väldigt tacksamma för om vi från företag, organisationer och privatpersoner kan få en litet bidrag till det viktiga arbete som vi försöker utföra. Och det finns uppgifter på Facebookgruppen, men jag kan räkna upp här att bankgirot heter 50 40 24 11 och vi har också Swish nummer 123 006 9898. Ni kan som sagt vara hitta här på Facebookgruppen Sollefteå Framtidens akutsjukhus.